Ja, vad skönt, den där vitlöken ska inte i fördrinken. Nej, jag tänkte... Jag blev lite orolig. Ni kockar och allt så konstiga finesser för er, så jag vet inte om det är en ny grej. Det är så sympat. Det är inte gott att äta dessert på tom mage. Jag vill äta. Jag har vin med skål. Ja, men jag har en drink som jag gillar. Den heter Bellini. Har du druckit det förut? Ja. Med persikapuré. Akta kameran nu. Ja, just det, där är en kamera. Jag hade kunnat erbjuda mig att hjälpa till om det inte vore för att jag tycker att det är lite roligt. Se vad som händer. Är det... Se. Åh oh, gud, jag har lite annan nu. Jag är så rädd. Är du så lättskrämd? Åh oh, gud, jag är så himla lättskrämd. Jag visste ju hela tiden att det skulle hända. Jag är jättenyfiken på det här nu. På den här drinken? Ja. Har du aldrig druckit? Jo, men den brukar inte se ut så här. Ja, men... Vi har gjort lavalampa. Smakar det? Ja. Är det persika? Jo, men det smakar faktiskt persika. Nej, men vi kan skåla här i alla fall. Ja. Jag tänker det är ju en... Det är ändå en god drink. Det är en god drink, ja. Annars är det lite prosecco. Så att det... Mm. Ja, det är bra. Skål, nu ska vi prova den här. Mm. Men det smakar gott. Smakar bubbel. Jag känner inte så mycket av persika. Nej. Men det är kanske inte det viktigaste nu. Jag ställer den lite åt sidan. Ja, och nu tänkte jag ge dig nästa uppdrag. Det du ska få göra nu är att vispa fetaost. Har du gjort det? Nej. Jaha, kan man vispa fetaost? Ja, mm. Det blir väldigt gott. Med turkisk yoghurt. Wow. Vi lever. Vad är det för konsistens? Nej, den ser helt perfekt ut. Du är klar. Så nu ska vi egentligen bara grilla lite bröd medan den... är klar för att göra helt enkelt förrätten. Hur länge har du lagat mat? Jag har alltid lagat mat. Sen jag var typ så länge jag kan minnas. Okay. Men sen har jag nog inte förstått att jag liksom inte alla lagar mat. Jag har ju förstått att det gör väl alla. Ja. Nej, det gör de inte. Nej. Men jag har ju förstått det liksom, typ inte först nu egentligen. Ja. Men du lagar liksom inte... Jo, jag gillar att laga mat. Ja. Men det tar väldigt mycket tid. Och man måste också komma på vad man vill laga. Ja, det är det. Och sen så måste man diska. Det finns ju alternativ som är enklare. Nu ska jag ju sätta dig i mer jobb. Så du får hacka lite såna här soltorkade tomater. Okej. Okay. De finns färdigstrimlade annars. Det vet jag. Har du provat då? Ja, det är den varianten jag brukar köpa. Vad ska det vara för storlek på de här strimlarna? Ska det vara strimlar? Det ser hur bra ut som helst. Det är så de kommer när man köper dem färdigstrimlat. Du, nu går det fort här i grillpannan. De bränns, eller? Ja, den där är lite bränd, men den här två har överlevt. Och jag har osat ner hela köket nu. Ja, jag känner det. Mm. Men det är sånt händer. Det händer. Även den bästa. Och nu ska vi bara osa ut lite här också medan på väg när vi tar skärbrädan. Vi tar de bröden som har överlevt. Ja, det är bra. För de är ju jättefina. Mm. Ouch. De är varma, kan jag säga. De är varma. Det känns som att jag... Är det så här det känns att söka till Idol? Ja, är du när nervös? När du står och tittar och bara... Delar du brödet där? Se. Det är jag, Marcus och Angelay. Vi är bra på att observera och iaktta. Ska jag göra din macka. Okay. Och här har jag ugnsrostat lite röda och gula cocktailtomater för att det är härligt med olika smak. Och här vill vi gärna få ordentligt med färg. Och sen mosar jag det bara lite. Och sen tänker jag att vi lägger de här lite åt sidan för vi ska käka allting sen. Och så går vi på varmrätten. Och då har vi, som jag sa tidigare, bara ugnsrostat massa morötter och broccoli. Åh, oh, trevligt. Då ska du få göra hummusen. Hummus finns ju också färdig packat. Tahini, citron. Och nu kommer vi till ett väldigt viktigt steg som min kära kompis Sina, som är grym, har lärt mig. Ja. Att man måste vispa tahinin med citron och vitlök först innan du kör i kikärtorna. Okay. För om inte det här blir superfluffigt nu så kommer det liksom påverka hela konsistensen på hela hummusen egentligen. Mm. Så att nu har vi liksom tahini, citron och vitlök. Ja. Och nu är du hummus... Jag är elektronikansvarig. Mm. Är det bara att köra? Mm. Nu ska du vispa det här fluffigt, så det är bara att vispa på. Titta! När vet man när det är klart då? Nej, men det ska vara fluffigare. Mm. Tänk
tycker jag går bra här. Det känns... Ja, men titta, nu börjar vi närma oss någonting. Ännu ljusare. Här tålamodet. Jag säger att det finns färd för parken. Jag väntar lite till det, så här gör jag en hummus. Just det, här kan, här kan man ju slänga i grejer. Ja. Mm. Mm. Och det är inte första gången jag använder en mixer. Hur ser det ut? Ja, men kolla. Mm, luktar jättegott. Nu är det kanske vitlök som luktar. Luktar jättemycket färsk vitlök. Du kommer att lukta så gott här. Det går igång. Det blir inga pussar sen. Nej. Nu ska du få vara pyntansvarig. Det här är rostade... Jaha, vad är svarta det? Linser. Vad är det, chili flakes i också? Ja, så de ska strös på. Soltorkade tomater, jag ska hacka lite oliver till dig. Och rucola. Alltså ser du nu det här uppläggningen? Nej, men alltså, vad tycker du om det här? Men du är sån, man det lyser igenom din person. Det är raka linjer, det lägger dem ordentligt. Tänk dig lite mer så här. Strö runt. Exakt, exakt. Så. Nu börjar det lite. Och jag måste bara säga det, vill du laga någonting av det här hemma sen så finns alla recept nere i beskrivningen. Även på den här svingoda miso-dressingen som ni kan ha på allt från kål till liksom, ja, i princip vad som helst. Och ännu fler recept i fler videor. Allt finns att hitta här på YouTube. Men du, det här såsen känns för mig väldigt asiatisk. Ja. Det här känns väldigt mellanöstern. Ja. Jag trodde nämligen att man måste liksom hålla sig till ett så kallat kök. Nej, gud nej. Att slänger inte behöver vara kalops med, jag vet inte, miso-dressing. Då stretchar vi det. Men annars så tycker jag att man kan liksom få lite bryggor typ. Ja. Ser du att jag har ju smulat fetaost för i livet? Alltså det där. Nej, men du ser, det är en otroligt. Det är sån finess på det här. Jag tänkte börja lägga mig i. Det är som den här saltmannen. Det är ingen som vet att det ligger hummus här under dem. Men jag tycker att det kan ju vara lite fint ändå. Ja. För du ska också ha rucola på och oliver, så att det kommer bara försvinna mer nu. Men så när du bjuder hem folk, ja, då går en hel dag åt att du ska laga mat? Alltså det tar dagar. Dagar? Ja, ja, absolut. Oj. Och sen äter man ju upp det på 10 minuter. Då tycker jag att det är bättre tvärtom. Gör alltså, det så snabbt och smidigt som möjligt så kan man sitta länge vid matbordet. Det är umgänget jag vill åt. Men nu står vi ett umgåsmedel att vi lagar. Ja. Mm. Och sen när vi har lagat det här, då kommer vi ha lagat en förrätt. Vi har lagat en varmrätt. Vi kommer göra två desserter. Då kommer vi bara kunna sitta och käka världens längsta brunch och lunch och bara njuta av det. Men du är uppvuxen med mycket persisk mat då? Ja. Såklart. Och vad är det liksom bästa? Det är väldigt mycket grytor och ris. Mm. Men det finns ju också hela grilldelen i det persiska köket också. Och då grillar man massa olika former av kött, kyckling och fisk. Men man kan också bara väldigt enkelt ta bort köttet. För det är så mycket, ja, det är smak. Det har kokat länge. Och, ja, precis. Så det blir lika gott som vegetariskt. Så det är tacksamt. Sånt är tacksamt. Mm. För det är typ, jag lagar ju jättemycket vegetariskt. Det blir det ofta så här utan att jag tänker på det. Att jag kommer på en meny och sen är det vegetariskt. Nu gör vi dessert på en gång. Oh, fin! Det är en banankaka som jag förberedde. Yes. Wow. Och jag tänkte att du skulle få ansvarig för att toppa den här igen. För jag tyckte du gjorde så bra jobb med hummusen. Så nu ska bara få smeta över banankakan och inte sina. Jag klär in den med den. Jag älskar ju efterrätter. Är det så? Ja. Vilken tur att vi gjorde två. Jag bedömer ju restauranger på desserten. Men det känns ovanligt. Allt det andra äter jag bara för att det är inte gott att äta dessert på tom mage. Det är ett citat. Det är inte gott att äta dessert på tom mage. Nej, det är ju inte det. Nu tänker jag, du får röra dig. Ja, röra. Röra, mm. Bara mosa ihop det tills det blir. Det såg så fint ut när du hade... Ja, men nu förstör vi det igen. Vad skulle jag smeta på här? Smeta på, så snyggt du bara kan, ska du smeta på. Mm-hmm. Det är ju så här, jag har aldrig varit bra på såna här fina, detsamma på bilden, fuska. Hur fuskar man i bild? Man tar fram en overhead-maskin som fanns back in the days. Och så ritade jag konturerna. Och sen färglar jag bara. Gud. Det klarar jag av. Det är ändå nästa nivå skulle jag säga. Hallon är en ganska knepigt bär att dekorera med. Ska de stå upp? Eller ska de ligga ner? Vad är rätt? Vad är fel? Ja, men allting ska vara rakt eller stå upp eller ligga. Ja. Jag tänker så här, strö på lite. Men nej, det finns inget rätt och fel. Det är också, hallon är ju väldigt snygga, om jag fuskar lite här nu och delar på ett.
Men det kan ju vara svårt ibland att lägga någonting slarvigt. Okej, nu har vi gjort en hummus som inte syns. Men jag tycker att du har dekorerat den snyggt. Alltså det där var min vision från början. Är det så? Ah, ja, den ska vara liksom en hummusplate. Så nu vill du ju kunna ta ett sånt här bröd och bara doppa ner och få allting på det. Det är det som är härligt. Vi har bruschetta med lite vispad fetaost. Vi har en matigare sallad med lite ugnsrostade grönsaker. Och där kan vi välja. Alltså det du hittar, det du har hemma i kylskåpet. Det är så här kylskåpsrensmat också egentligen. Men känns lite trevligt. Vi har två desserter. Grekisk yoghurt. Och vi har en banankaka med mascarpone med citron i och lite hallon och rosmarin. Nej, men det här blir så gott. Jag tycker att vi dukar. Det är ju sommar och det är brunch. Tallrikar är snyggt. Vi ska bygga på höjden. Vi ska ha liksom... Ja, du tänker så, ja. Sådär. Det blir ju mer disk bara, men ja. Det är fint. De här är väl trevliga? Men det där är inte vinglas. Det är likadant. Men de är trevliga. Ja, det är de. Ja, de är jättefina. Men vi tar dem. Vem är det som är strikt nu? Ja, nu är det jag. Nu fanns det plötsligt väldigt tydliga regler. Nu är det supertydligt. Vi ska duka med. Hummusen får centerpiecen i mitten. Då slås ner. Ja, det ser jättegott ut. Vill du skicka vattenkaraffen där kanske? Men är det den här? Ja. Va? Vad fin. Eller hur? Nej, den blubbar som en riktig fisk. Häftigt. Nu säger varsågod. Smaklig måltid. Alla recept finns i beskrivningen. Och jag har även spelat in en annan video med Edvin Törnblom. Helt otrolig. Den kommer ni kunna hitta ner i beskrivningen. Och det kommer såklart fler gäster. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Ska vi skåla? Ja, skål. Jag vill äta. Jag har tid med skål. Det är så generellt.